Alltså nu var det länge sedan. Välkomna tillbaka till min kanal. Eller ja, jag har ju publicerat videos här tidigare men inte någon vlogg på länge. Alltså det var väldigt länge sedan. Jag kan berätta lite mer sen varför jag inte har gjort det. Men idag så får ni hänga med mig. Jag är supertaggad på att vlogga. Det känns som att jag verkligen har saknat att ha någon att prata med. Det är ganska konstigt vilken relation man har till kameran. Man öppnar ju upp sig och ja, jag vet inte, det känns som en kompis. Men i alla fall, idag får ni hänga med mig på äventyr. Nu ska jag byta om, klockan är 10:30, jag har precis suttit och redigerat en del. Nu ska jag träna och sen ska vi ut på äventyr. Så att det ska bli så kul att hänga med er, jag hoppas att ni känner likadant. Och ja, vi kör igång dagen helt enkelt. Alltså det är lite kul, varje gång jag startar en vlogg, alltså det är ju verkligen så här jag ser ut när jag vaknar. Så att ni får verkligen se alla sidor av mig här på kanalen. Så det är lite sjukt att ja, tusa på Instagram. Jag skulle aldrig lägga upp en bild så här va. Men här på YouTube så ser ni mitt riktiga jag. Kommer från duschen och nu är jag på väg. Vi ska göra något kul. Det är nämligen så här att om ni ser på mina hemska ögonbryn. Jag vet inte hur väl ni kan se nu. Ja, de är väldigt onoppade. Och anledningen till det är för att förra veckan så var jag på ett spa. Där jag vanligtvis går och typ vaxar och sånt. Och då kollade hon på mina ögonbryn och då var de typ så halvt avbrutna. Så hon sa att kom tillbaka nästa vecka. Då kan vi ordentligt liksom tråda ögonbryn. Hon testade förra veckan men det funkar typ inte. För det var för kort. Så hon sa det, kom tillbaka nästa vecka. Så kan vi tråda. Vet ni vad tråda är? Det är liksom att de tråden nyper av, eller drar åt, det som att noppa fast med en tråd. Så att nu ska vi dit till spaet och vi ska testa och se hur det funkar. Jag tror det kommer bli skitbra, så jag är taggad. Dock är jag lite stressad, som vanligt. Det är för att barnen sover nu, jag har ju barn va? Men jag vill ändå vara hemma igen tills när de vaknar. Sen ska jag på ett möte senare under dagen så att vi skyndar oss iväg. Så där hörni, nu är vi i rullning och klockan är så mycket som 13:13. Och nu tänkte jag att vi ska kolla hur lång tid, hur snabb jag kan vara. Oj, det är lite luft. Oh shit, det är väldigt lite luft i bildäcken. Oops, borde fylla på. Jag har typ fått punka. Nej, men i alla fall 13:13, nu får vi se hur lång tid det tar för mig att tråda ögonbrynen, åka dit bort och så komma tillbaka. Jag hoppas att det går fort. Eftersom jag vill hem till barnen. Sen ska jag på möte klockan strax, ja men vid 4, strax före 4. Så att det är fullspäckat. Och det är så himla skönt att träna nu på morgonen. Jag har inte tränat på typ under hela helgen. Jag har bara ätit gott och bara chillat faktiskt. Det behöver man ibland. Så att nu när jag ändå sitter här och pratar med er så kan jag ju säga det att jag har inte varit så duktig på att vlogga. Jag har inte haft så jättemycket vloggmotivation helt enkelt. Eftersom jag har inte gjort någonting speciellt. Jag har känt bara det att mina vloggar blir typ samma sak. Vill ni ens se det jag gör? Vill ni se mina vloggar här från Etiopien? Jag tycker det är så roligt att göra vloggarna. Men det känns lite så här. Det kanske inte är någon som är egentligen intresserad. För jag är ju inget speciellt. Jag är liksom tvåbarns mamma hemma. Kjolla på typ. Jag vet, kommentera jättegärna. Då hade jag blivit jätteglad om ni... I alla fall kommentera er åsikt. Vill ni se ungefär en vlogg i veckan? Eller vill ni ha mer? Eller vill ni att jag ska sluta vlogga? Kommentera för att jag vill veta. Nu fokuserar jag på att köra. Så där hörni, nu har vi kommit fram. Det tog 34 är det nu. Så det tog 20 minuter att köra hit. Det kommer typ ta en timme där totalt. Men det är jättefint och soligt väder idag. Och jag fick ingen parkering så jag var tvungen att parkera långt, långt här nere. Jag måste promenera upp här. På den här vackra gatan, se själva. Här har de på byggnad och byggnad. Och ja, vi promenerar på här. Nu ligger jag här i rummet, stenrummet. Och vi ska vaxa först tror jag nu.
första vaxningen. Sen ska hon göra med tråden, tror jag. Det gjorde inte ont om ni undrar. Det var en baggis. Okej, så här, nu efter vaxningen är det dags med tråden som hon ska göra. Så det sista liksom försvinner. Nu får ni se hur det går till. Det gör inte ont, det är lite skönt. Och det sköna är att alla hårstrån försvinner. Men jag återkommer, det kommer ta ett tag, så det skulle bli väldigt lång video om jag skulle filma hela. Det tar inte så lång tid, men jag återkommer. Okej, gud vad det blåser, vänta. 15 minuter har jag varit här inne på spaet, så det tog totalt 15 minuter. Och så här ser resultatet ut. Riktigt nöjd, det gjorde inte ont. För er som vill ha fina ögon, åh gud hur jag har parkerat, kolla här. Jag har typ blockat hela vägen. Ups. I alla fall, så nu är klockan 11:50. Så jag har varit borta totalt 40 minuter. Kanske, ja men 40 minuter, det blir en timme totalt då. Men det funkar ju, det är helt okej. Men vi ses hemma helt enkelt. Hej Liam. Baby, ma, please like you. Titta. You want me to take a picture? Yeah. Nej. På skorna? Det ska jag inte göra. Nu är jag i alla fall hemma och det var kaos. Båda. Ska jag ta en bild? Ja, light shoes. Light shoes, okej. Okay. Cheese. Cheese. Edwin, säger cheese. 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 Nu, jag har tagit bild. Så, jag är klar. I alla fall, nu är jag hemma och det var kaos här. Men Liam. Jo. Så. Han hade vaknat och Elvin hade aldrig somnat. Hej. Mamma! Så här ser i alla fall resultatet ut när jag är hemma. Vad tycker ni? Alltså det ser så fräscht ut. Jag har lite ingrodda hårstrån. Alltså ursäkta, jag kommer tillbaka. Okej, och ni är så himla stressade. Jag har just kastat i mig 2 avokadotoaster. Klockan är 3:30. Ja, den här dagen har gått så fort. Jag ska vara där om 15 minuter. Jag ser helt lugn ut, eller hur? Jag måste byta om. Jag lagar mat till barnen och tiden är... It's gone! Så nu ska jag... Alltså jag måste skynda mig nu. Kasta mig in i bilen och så ses vi när vi ses. Så där folks, nu är det alltså... Alltså min matte. Det är 7 minuter kvar innan jag ska vara där och... Ja, en timme bort när jag ska jobba. Men jag kanske blir 5 minuter sen eller någonting. Men det är okej. Alltså, jag äter en halv tablett. Alltså, det finns fan inget äckligare. Jag älskar, jag tycker det är gott med avokado och alltså rålök hackad på sig. Tunna skivor eller vad man nu säger. Det tycker jag är gott. Men munnen luktar inte mumma efteråt. Så ibland är det så här, man kanske inte ska äta det om man ska ut och träffa folk. Men det gjorde jag i alla fall. Så att nu sitter jag med en halstablett. Hoppas att det kan döda den här fräscha lukten i min mun. Och nu är det 20 sekunder kvar innan jag får köra. Ser ni? 17, 16. Yeah! Toppen. Det börjar regna och jag sitter i packad trafik. Not so fun. Alltså, åh, det tar typ forever att komma hem. Jag är klar med allt jag ska göra. Har... Ja, vad ska jag säga? Jag är färdig helt enkelt. Så nu ska jag hem. Och jag börjar bli lite hungrig igen. Klockan är snart 6. Så tiden går undan här alltså. Jag vet inte om jag sa det. Jo, Elvin har ju, vad blir det? Sportlov nu den här veckan. Så vi kommer vara hemma hela veckan. Så det blir ingen liksom dagisdropp och sånt. Så att, ni kan väl kommentera om ni vill se fler vloggar under veckan. Vi kommer säkert hitta på något typ. För att bada eller göra något roligt. Så om ni vill se fler... vloggar. Jag frågade er tidigare under videon vad ni egentligen tycker om mitt vloggande. Men ni får jättegärna kommentera och säga vad ni tycker så att jag får reda på det. Hörru du kör inte så nära. Det piper om någon kör nära helt enkelt. Typ som den här. I alla fall, vi ses hemma. Okej, äntligen hörni. Nu är jag hemma. Och dags att parkera. Där Shabbat. Hej Shabbat. Hon heter ju egentligen Stella.
Oj, tiden går så fort. Nu är klockan... Alltså oj, klockan är redan 7:40 nu på kvällen. Och jag har precis lagat lite middag. Och nu tänkte jag berätta för er. För typ en och en halv vecka sedan, en vecka sedan, så blev jag överraskad av min kille. Jag fick lite gåvor. Eller vad man ska säga. Det var verkligen välbehövliga gåvor. En ny telefon. Oj, vad mycket notiser. En ny telefon, en iPhone X. Plus en ny dator. Det också suger. Man måste ha en sån här adapter för att typ stoppa in minneskort och sånt. För att den är så tunn. Så nu har jag en ny dator. Och det här gör så att mitt liv blir så mycket enklare. Alltså ni kan inte förstå. Jag har jobbat, den är inte här inne nu. Men jag har jobbat med en dator som är 8 år gammal. 2010. Snart 8 år gammal och den tar ungefär 7-8 timmar att spara en video. Så när jag filmar så måste jag liksom planera in att det kommer ta typ mellan 68 timmar att spara videon när jag kan lägga upp den. Nu, det tar 5 minuter att spara med den här pärlan. Snacka om I love it. Och min telefon, jag har ju använt en, ja just det, jag har fått kommentarer typ har du 2 telefoner? Och förklaringen till det, det här blir lite som dagens fråga. Ihop 2 smällar, eller så. Ja, men i alla fall så den här telefonen, när man kommer till Etiopien eller när man bor i Etiopien, så får man bara registrera ett visst antal telefoner på sitt namn, annars måste man betala skatt, för annars blir det liksom att man ska börja sälja telefoner och sånt. Ja, men skitsamma. Så den här telefonen har inte registrerats ännu. Och det betyder att jag inte kan ringa mer. Jag måste registrera den på ett pass som bara får ha, jag tror det är 2 man får registrera. Det är ganska krångligt i alla fall. Så jag kan inte ringa med den här, men jag använder ju typ så här Snapchat, Instagram och allting sånt, ta bilder och sånt. Så att jag väntar på en person som ska fixa det till mig. Så att jag har fortfarande, för jag har lagt upp någon så här selfie på Instagram då jag visar, eller du vet så här mirror selfie, och då syns det ju vilken telefon man tar bild med. Och då har det varit en Samsung som var min tidigare telefon. Så ja, jag har 2 telefoner, men det är av en anledning. Så det är inte liksom att jag använder inte 2 telefoner och ringer och 2 simkort, utan det är bara så det funkar här. Men i alla fall, fattar ni hur glad jag är? Jag är så glad och tacksam. Min kille har verkligen sett hur jag kämpat med min gamla dator. Och nu är det färdigt med det. Ibland så ska man ha lite tur helt enkelt. Men ja. Oj, nu ringer jag. Min svärmor. Hallå? Oj. Så kolla Liam här. Han försöker ta på sig sockarna. Det går inget bra. Nu är det lite cartoon movie. Lite tecknat. Och så ska jag redigera samtidigt som jag myser lite med barnen. Alltså jag vet inte. Jag blev helt knäckt mot kvällen. Jag är helt slut, så det blir inte många knop nu kan jag säga. Nej, men jag ska försöka få lite jobb gjort i alla fall. Nu hörni, är det kaos här i huset. Jag håller på att käka lite kvällsfika. Men jag tänkte faktiskt avsluta den här vloggen nu. Alltså kolla mina barn, jag ska visa er vad som händer. Kolla, de lever i rackan här. Nu säger vi hej då, säg hej då. Hej då. Hej då. Tack för att ni tittade, så ses vi snart igen. Hej då!